Let's call Nej, jag vet inte vad han gör. Plus 2, jag tittar på tal players översatt. Ja. Får lägga det under. 0. Gör han brainstorm. Ta 3, lägg tillbaka 2. Minus 1, utsatt taget creature. Minus 12. Exila hela ditt library. I hand du blir med i library. Oh shit. Ja. Han ska döda. Jag tittar på ditt hus då. Det är ju dödlig. Det är instructability. Det får hon. Det är Aktivera den. Detta har för att aktivera den till 3-2. Ja. Nu ska jag göra det. Ska jag förlora den? Ja, absolut. Ska vi slåss? Nu ska jag kamparera. Dödsparera. Ska du inte ta till dig? Ska du inte ta till dig? Jag sa till dig att jag satt för alla de som är här. Jag har inte pratat med den. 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 Jag har tagit tre av diskat kort för varje swamp du har. Ja. Det är väl det kort jag är mest rädd för. Nej, en blöd. Vi fortsätter. Vad spelar jag? Fyra, sex, fem, åtta, nio. Han får två dagar för en dag från det sex och han slår för tre. Nio. Nästan två dagar. Nio. Jag dog. Jävla efterblivet. Åh, vad bra.